Johan Rönnström från ena till andra då. Han gjorde 26 poäng en dag. Stämmer. Var det oväntat? Nej, jag tycker att hans kurva pekade uppåt och han tog chansen när Drasen fick kvar problem. Och det som jag var glad över var egentligen sättet han gjorde dem. Det var inte bara treor utan skott från studs och returtagning och han spelade väldigt tufft. Du spår alltså att Rönnström, eller Rönna som vi kallar honom, kommer ha lite breakout season här då? Ja, jag tycker han har visat än så länge att han har tagit flera steg och jag tror att han är en coming man, det tror jag. Tack Henrik! Tackar!